Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt av Blockt In. Hej Figgen. Hej, var det inte så att jag gick och vann senast? Fast det gjorde ju jag med. Ja, det gjorde du också, men det är inte så ofta jag vinner, tänker jag. Nej. Nu var det ju inte bara du som vann sist gång, utan det var ju även... Det var ju även jag. Jag skulle också kunna säga att det var tittarna som vann för att de fick så otroligt trevligt. Ah, crap! Jag vill ha den här. Fan också! Då får vi ta och leta efter en ny. Ja. Då letar vi efter en ny. Ja. Jag har fått en massa workbenches här i alla fall. Det är alltid trevligt. Ja, det inte jag fått, så jag fick göra min egen. Men jag hade tur med trät. Ja, jag har förbannat otur med trät. Ja, men spel. Game. Sluta nu. Där har vi någonting. Ge mig. Ge dig. Tackar, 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 tack. Nu behöver vi en workbench här. Så. Ah, stressen som uppfinner. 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 Uppstår. Vilken, du kan inte tala rent. Nej, det är för att han är stressad. Ja, om jag. Jag har kommit igång så är det. Aj. Nu fick jag ett städ i huvudet. Ja. Städat. Figgen är städad. Let's do this. Sådär. Nu känner jag att jag har kommit i kapp. Det känner jag. Mm. 8 diamanter. 9. 10. 11. Nu ljuger du för mig. Ja, nu ljuger jag för dig. Det är inte okej att ljuga. Nej, det är faktiskt inte. Det är väldigt elakt att ljuga. Det var någon som frågade mig sist, varför gör du två svärd? Ja, men det är för att kunna få sharpness 2 på dem. Det är helt sant. Mm-hmm. It's Nej. True. Mera städ i huvudet. Åh. Oh. Berätta mer. Åh. Oh. Dina städ. Tackar, tackar. Så, nu känner jag att jag är på banan igen. Tackar, tack, tack, tack. Ja. Det känner inte riktigt jag. Nej, vad bra. Då kommer vi att ta dig med en gång. Nej, det tycker jag inte. Det tycker du inte. Jag behöver lite exp. Eller abbe av exp. Du behöver lite erfarenhet. Nej, jag behöver bara lite experience in the game, you know. Okay. Varför heter exp? Alltså det man får här. Jag kan ju inte ta på erfarenhet. Nej, det... Aj! Oj, hörde du det där? Ja, då, det lät inte så bra. Nej, det gjorde ont, gjorde det. Oj, det där var inte så bra. Oj, det där var inte så bra. Nej, hej du. Varför gör du två stycken svärd? Säg jag svärd. Vad sa du? Nej, det var dåligt skämt. Som vanligt då. Jag har aldrig påstått, eller jo, det gör du bäst hela tiden faktiskt. Jag har väldigt bra humor. Ah. Jag är nog inte ensam att tycka det faktiskt. Oj, oj, oj. Vadå? Oh, så godtrogen. Självgod. Så godtrogen? Så självgod, så. Ja, men det ska man ha. Självförtroende är bra. Ja, kommer man långt med sig, fast du får inte bli dum. Du får inte låta dumt. Nej, men det där lät väl helt självklart, ska jag säga. Du fortsätter. Du gillar när jag fortsätter. Oh my god. Vad är det med? Oh my god. Ja, nu går det för dig där borta då? Framåt. Det gör det. Har du stuckit? Ja. Försöker du juka mig? Göra vad? Juka. Juka? Vadå juka? Ja, alltså du... Juka, har du aldrig hört talas om det i spelning? Oh my god. Nej. Att du försöker undvika mina attacker. Typ. Aha. Nej, så... Långt har jag inte tänkt så. Har du inte, nej. Okay. Nej, det har jag inte. Tackar, tackar. Yeah, a piece of candy. Ska vi... Vi gör så här. Den missade jag. Då hade jag fått läsa i kommentarsfältet. Du missade diamant ovanför dig. Oj.
hände där då? Great pain. Tack. Great pain, much hurt. Great pain, very hurt. Oj vad du håller på, håller på. Ja. Det är det jag gör. Så jobbar du va? I hear you. I hope not. Han så såg du mig. Kom nu. Kom nu. Jävlar vad jag tappade skada där. Wow vad jag tappade skada. Ja! Ja! Hur många halvhjärtan hade du där? Ja, det hann jag inte se. Jag trodde fucking jag dog. Fucking hell. Det var inte mycket. Så jävla illa. Oj, oj, oj. Jävlar alltså. Jävlar. Ja, Vigga, hade du gått och blivit bra på det här? Nej, det har gått och fått sån fucking röta. Åh, herregud. Stop whining. Jag whinar inte. Jag säger bara att det kunde lika gärna varit jag som vann. Ja, det kunde du faktiskt. Oj, oh oj, oj. God. Jag fattar inte. Guldhjälm. Vad hade du på den här gången? Protection 1. Eller var det en guldhjälm du hade? Ja, det var guldskor. Ironhjälm hade jag. Gyllene skor. Mhm, diglodliga. Alla tittade på mig. När jag slog Whippet i huvudet med en tratt. Nej, jag ramlade ner och tog skada det första gången. Jag är ganska säker på att jag tog skada i alla fall. Nu har inte jag lika bra start som sist. Nej, det är ingen fara för det har inte jag heller kan jag meddela. Vart är alla träklossar? Ja, det undrar jag också. Jag har allt utom trä just nu. Där har vi någonting. Men hur ska jag komma dit då? Ja, det vet inte du. Oh my god, man. Ja, vi fortsätter åt detta hållet då. Ge mig lite trä så jag blir glad. Det här är det helt, är... det här är helt, det här är fjantigt är det. Det är sinnessjukt, ja. Totally insane. Insane. Insane in membrane. Helt galet i membranet. Okej. Okay. Insane in the membrane. Galet i membranet. Översättningen on the fly där alltså. Galet i membranet. Ja. Åh, oh, här. Fel på den översättningen. Nej, det var ingen fel på översättningen i fråga. Det var bara väldigt konstigt att du gjorde det så. Ja, vad fan, jag hade ju inte... Varför syndes inte de? Nej, det vet inte du. What? Jag hade tydligen 3 redan. Mycket märkligt. 3 vad? Det säger inte jag. 3 små laxar. Mm, i en laxask. Ja. Hua, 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 ej, oj. Du har blivit för... För vad? Du går till attack för snabbt. Vadå, att jag inte väntar tills att du har agerat upp helt? Ja. Ah, okej. Okay. Dåligt av mig. Förlåt. Precis. Exakt. Det är exakt så jag menar. Exakt. Häxjakt. Som i förr i tiden. Mm. Usch. Det var mörka tider. det är en mörkaste medeltid. Fan. Vad mänskligheten har varit. Alltså kan du tänka dig, jag kan inte tänka mig att det finns ett levande väsen som har varit så förbannat jävla korkade som människorna. Mm, ja, inte vad vi vet i alla fall. Nej, jag sa det. Jag sa ju det, att jag kan inte tänka mig det. Jag vet inte riktigt om du lyssnar på mig när jag pratar med dig. Nej, det är sällan. Det är mer ett undantag än en regel. Ja. Så att säga. Aj. Aj, aj, aj. Hallå? Hallå, ja. Team? Hallå där, köp lovar. Så. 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 Hallå? Jag skulle vilja unbreaking på mitt svärd. Oklart. Ha! Jaha. Väldigt, väldigt oklart. Måste jag säga. Det gjorde jag faktiskt.
Det var precis det jag gjorde. Nu satte du ihop saker. Det gillar inte jag. Nej, men jag får inte vara sämre, tänker jag. Nej. Är det bara jag, eller har det blivit mindre diamanter på det här? Nej, det vet inte jag faktiskt. Jag tycker jag alltid hittar dåligt med diamanter. Aj. Nu ska jag komma till attack fort den här gången. Ska jag? Ja, det ska jag. Aj. Ska vi se vad vi kan göra för en intressant idag då? Det är högst oklart. Så där kanske. Åh, jag är så nervös i min lilla byxa. Nervös i magen? Ja, det är jag. Aj! Vad är det, Ricky? Skit där. Okej. Det tog trevligt faktiskt. Ja, lite grann. Vad är det, Ficky? Jag vet att du är jättenära. Sluta med det! Paniken. Snälla, Whippet. Kan inte du låta mig vara? Vad fan är du någonstans ens? Det där du... Ditt as! Men jag träffar inte! Nej, precis! Precis! Hur känns det nu då? Din lille griseknoa! Hur känns det nu? Fy fan! Usch! Oh my god! Det kände jag att jag gjorde bra faktiskt. Ja, det gjorde jag. Sista gången gilt nu då. Jaha. The winner of winners. Chicken dinners. The winner takes it all. Det är ingen fara. Det kommer bli jag, gott folk. Det kommer bli jag. Vad sa du? Ta väl lite kaffe så. Ja. Vi är inte sponsrade av något kaffemärke. Dessvärre. Arvid Nordqvist, hör ni detta så hör jag gärna. Ja, du dricker också Arvid. Ja, yeah, deras eko. Jag blandar lite där faktiskt. Men det är alltid Arvid. Arvid och jag. Oj. Arvid och jag, vi är goda vänner, fastän väldigt olika. Han rostar kaffe, jag dricker. Han rostar den, jag dricker den. Du tror inte att Arvid rostar kaffet själv. Jag tror faktiskt inte jag heller att han gör. Jag misstänker ganska starkt att Arvid inte lever längre. Jag tror att du har rätt. Kan. Alltså det är så jävla random med blocken alltså. Det är så sjukt random. Det är ju lite där också går ut på. Det är väl random. I know. Så börjar jag hugga. Hugga. Vad menar du då? Hugga sten kanske eventuellt du menar. Kan jag få hitta sten? Om jag hade kunnat få hitta sten så hade det varit sjukt tacksam faktiskt. Jag hittade 6 stycken. Kan jag få sätta ut någonting här eller? Så, jag hittade 6 stycken träblock. Mm, det är bra. Sex träblock har jag hittat. I en laxask. Men 7 träblock. Ja. Ja, det är ganska bra faktiskt. It's very good, you know. Oj, vad du får levla där borta, känner jag. Ja, då.
med bra havet. Ja. I hear you. Ja, alltså, jag fatt, alltså det är ju bara ett spel, men ändå så det är väl för att man är lite tävlingsmänniska, I guess. Så blir du stressad? Stressad och ett litet adrenalinpåslag. Oj, en tjanta whippet saker redan. Oj, oj, oj. Det tycker jag vi ska sluta med. Oj, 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 oj. Jag vill inte säga att det går bra för whippet, men... Går det bra för whippet? Det går fantastiskt bra. Så nu har vi en enchantment som heter Tratthål. Alltså, vad är det för enchantment? Du, det är världens sämsta enchantment. Ja, ja. Ja, ja. Tog jag fel strategi här nu? Ja, det kan man säga. Ja, ja, gjorde du faktiskt. Ge mig den där, tack. Ge mig styrkan! Är det He-Man, eller? Ja. He-Man. Så faktiskt, det finns en serie på Netflix nu om gamla leksaker då. Men bland annat. Jag har inte sett den än. Jag såg bara en så här recommended. Det gjorde jag. G.I. Joe och He-Man och fan hans moster. Coolt. Mm-hmm. Fan hans moster var ju dock en väldigt anonym serie jämförelse. Det var ingen serie ens, va? Nej. Det är bara du som hittar på. Hittar på. Hitta på, hitta på. Vart ska karusellen gå? Ja, nu vet jag inte om tycker om att du håller på en chanta där riktigt, men... Det tycker jag. Det tycker inte så mycket. Okej, där har vi oss. Mm, men det är bra. Ha? Jag har gjort bort mig, säger jag. Det är okej. Nej. It's okay. Åh. Oh. The amount of diamonds. Kul för dig, hörru. Logs cornflakes. Ah! Jag trodde det var du. The stress is real, yo. Fan, vad ett jävla städ i huvudet. Och så du. Jäklar, vad mycket emeralder. Vad är det som händer? Jag är glad för det, du, boss. Ja, vad ska jag med dem till? Leta villager och träna. Så, spring iväg och leta nu, Whippy, så enchantar jag lite så länge. Det är okej. Okay. It's okay. Varför är du så tyst? Därför jag lyssnar efter dig, Trattis. Det gör du, ja. Ja, för du är på jakt, jag hör ju det. Nej. Det är jag väl aldrig. Figgy! Ja, vad är det? Vad är det, mitt barn? Nej! Min jo. Dum... Eller ja, okej. Okay. Jag tycker du är oroväckande tyst faktiskt. Ja. Men du letar ju så mycket. Aj. Aj, sluta. Det är inte roligt. Just keep swimming. Just keep swimming. Huvudet ovanför vattenytan. Huvudet ovanför vattenytan. Kan inte göra en hjälm av kol. Så du vet. Det kan man inte, nej. Nej. Ja. Så tråkigt. Ja. Vad är du? Skit i det, du. Huh. Rätt. Fan är du någonstans? Om du sköter ditt så sköter jag mitt, okej? Okay? Alltså, jag var helt säker på att jag hörde dig. Ja, sluta med det här.
Alltså shit, vart är du ens? Ja, det kan du glömma och få reda på, säger jag. Där ser jag dig. Hej, hej. La. Vad hände där? Vadå? Nej, det var inte. I know where you are. Ja, det skulle... Hej, hej, hej! Oh, oh, jag är bara guldfärd! Jag är bara guldfärd, Ripit! What the fuck, man? Aj! Jag glömde ta på hjälmen. Hej då! Hej då! Alltså, jag glömde det sista jag gjorde när jag såg det var att fixa en hjälm. Och så glömde jag ta bort den och så ta på den mid-combat, idiot! Oh my god, man! Ja, det var trevligt. Trevligt i alla fall. Mm, kul. Ja, ah, skönt. Då känner jag att ställningen är återställd. Ställningen. Yeah. Yes, okej. Okay. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för Whippet vinst. Ja, yeah. Glöm inte att kommentera. Okay. Prenumerera. Jag har fått hicka. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej då! Hey.